här har vi Kira Berg. Var finns du någonstans till vardags? Jag jobbar som projektledare för Digidel i Östergötland och sitter på Länsbiblioteket i Linköping. Jag har förstått det att du har väldigt bra tips för hur man får med sig politiken. Så det är vi nyfikna på. Vad har du för tips till alla i Digidels nätverk? Hur får man med sig politikerna och beslutsfattarna? Jag vet att det är väldigt många bibliotek ute i hela Sverige som jobbar med digital delaktighet. Och i de flesta kommuner så ligger biblioteken under kultur- och fritidsnämnder. Och det här är ingen kulturfråga och man måste bredda den här frågan. Så jag tycker att man ska bjuda in sig till kommunfullmäktige. I alla fall i de små kommunerna så vill de gärna ha talare som kommer in och berättar någonting. Och det vore väl, passar väldigt bra att berätta om digital delaktighet. För att det här är en fråga som spänner över alla nämnder i en kommun. Men kan man verkligen bara bjuda in sig till ett kommunfullmäktigemöte? Ja, det gör man. I de flesta kommuner så finns det en sekreterare till kommunfullmäktiges ordförande. Och då kan man ringa till växeln och bara fråga vem är sekreterare. Och sen så tar man kontakt med henne och säger hej, jag heter Kira. Jag skulle väldigt, väldigt gärna vilja komma och berätta om Digidel på ett fullmäktigemöte. Och då kommer hon att säga, vad kul! Då sätter jag upp det här på listan och så kommer någon att höra av sig till dig. Och hör de inte av sig så ringer man en gång till och tjatar lite grann. Är det så enkelt? Så enkelt är det. Okej, då får vi testa att göra det över hela Sverige på kommunfullmäktigemötena. Och sen så tycker jag att man kan rapportera in till Digidel och Ellen hur det gick. Absolut. Har du något annat lite tips då om man känner att det ändå är lite tjorrigt det här? Då tycker jag att man ska ta och bjuda ut kommunstyrelsens ordförande på lunch. Då ringer man till honom och säger att jag skulle väldigt gärna vilja prata med dig om en fråga som är jätteviktig för kommunen. För ni har ju en hemsida och ni vill väl att väldigt många ska besöka den här hemsidan. Och till exempel söka om ett bygglov. Och då vill jag berätta för er lite grann vad vi på biblioteken kan hjälpa till med. Så det gäller att våga bjuda in sig själv alltså? Absolut. Ja, tack Kira för tipset.